Det har gått 8 månader sedan Moa Hjelmer födde sin dotter Vilma, som snabbt har blivit hela träningsgruppens maskot. Mamma Moa tränar nu för fullt igen med sikte på sommarens VM i Peking. Jag har verkligen saknat det. Jag är väl taggad på att framförallt komma tillbaka till den känslan som jag hade till exempel 2012 när jag vann EM och kunna känna att kroppen är bara tipptopp. Efter EM-guldet 2012 tog Moa Hjelmer även brons i inomhus-EM 2013. I VM i Moskva samma år blev Hjelmer utslagen i försöken och senare på året meddelade hon att hon var gravid och 2014 skulle bli ett mellanår. När hon nu är tillbaka på löpbanan på allvar märks det att kroppen har förändrats. Jobba första stegen, tryck. Det är helt rätt inställning. Är du mer beredd där? Då sitter den. Ja. Det jag har tappat väldigt mycket är väl styrka. Och den får jag kämpa lite mer med än vad jag kanske får med löpningen. För den löpningen, det sitter så naturligt i kroppen att jag har fallit in i ungefär samma rörelsemönster som tidigare. Inomhussäsongen blir Moa Hjelmers chans att komma tillbaka i lugn och ro och hitta flytet på tävlingsbanan. Men det resultatmässiga fokuset läggs helt på utomhussäsongen med VM i Peking i augusti som det stora målet. Och frågan är om valet att bli mamma har stärkt henne även på banan. Ja, det har väl inte gett utdelning riktigt än. Jag måste ju få tävla först, tror jag, och se hur det funkar. Men det känns riktigt bra faktiskt. Det är ju en annan dimension på träning och tävling. Och det är väl lite för tidigt kanske att utvärdera än. Men just nu känns det väldigt positivt. Och kanske är det även lite väl tidigt att utvärdera dottern Vilmas klipp i steget. Men visst kan väl det här vara första bilderna på en framtida häcktalang.